trickfilm med extra material. Det ska se ut som att de flyger, så hoppar de, går fram ett litet steg, hoppar, går fram ett litet steg. Och sen i datorn så tar man bara en enda bildruta från när de är högst upp i luften och har benen uppe. Och så tar man den bilden och så lägger man nästa bild när de är högst upp i luften, efter varann, efter varann, efter varann. Och då blir det som att det blir en film där de flyger. Du tittar på Barnkanalen.